Nästa. 2-3 år kostar tillsammans 800 kronor. Om man får 10 rabatt, 10% rabatt på den ena tröjan, så kostar de endast 758. Vad kostade den dyraste tröjan från början? Okej. Då har vi X säger vi där nu då. Tröja 1. Och sen I tröja B. Tröja 2. Tillsammans kostar de 800 kronor. Och sen om vi får rabatt på den ena tröjan, så har vi 0,90 då. 10% är ju rabatt. Så betalar vi bara 90% egentligen. Så kostar bara 758. Okej. Så om vi subtraherar den här nu. Subtraherar. Så har vi 0,1x. Och där är 0. Så har vi hur mycket är rabatten nu då? 42. Dividerar vi med 0,1. Så x måste vara 420 kronor. Och y tillsammans är 800. Så y måste vara 380 kronor. Så hur mycket kostade den dyraste tröjan från början? Det är ju 420 kronor.